Jag kommer hit till det blå gästrummet i Mannahemmuseet. Här brukade Mannahems döttrar och manliga gäster övernatta när det blev här för en längre period. Det var inte ovanligt att Mannahems gäster stannade här i flera veckor eller till och med månader. Mannahem tyckte om att ha besök eftersom han bodde här annars ensam. Förutom det blå gästrummet fanns det två andra gästrum här på andra våningen. Men numera finns det endast ett kvar av de två andra gästrummen. Döttrarna brukade besöka Mannahem oftast under sommarmånaderna och det var främst dottern Stacy som stannade här under längre perioder. Under vintrarna brukade Mannahems halvsyster Kissy och hennes man Mikael Gripenberg komma på besök. Det var här i det blå gästrummet som Mikael brukade sova medan Kissy sov i andra änden av huset i ett annat gästrum. Mannahem själv brukade gästa hos paret Gripenberg på Grennistets gård strax utanför Helsingfors. Rummet är utrustat med skrivbord, klädskåp, innertelefon och en säng. Här i gästrummet finns också ett tvättställ för gästerna. Det vackra tvättfaten är Arabias produktion från 1917 till 1927. Det är prydda med vackra gröna orientaliska motiv. Och till helheten hör också förstås ett nattkärl. Mannahems djurvänner har också fått plats här i gästrummet. Det finns ett antal hästporträtt, såsom denna på hästen Keith som hänger här ovanför sängen. Och en liten statuett av hästen Anderman från 1936 finns det också. Anderman var den hästen som enligt Mannahem passade honom eftersom hon var en gammal herre redan på 30-talet. Mannahems yngre syster Eva och hennes make, konstnären Louis Parre, brukade också komma på besök hit i Brunnsparken. Några av Sparres verk hänger också på väggarna här i det blå gästrummet, såsom denna etsning av Borgo kyrka här bredvid mig. Den har Sparre gett till marskalk Mannerheim och i hörnet så står det till svåger Gustav. Hushållerskorna Elsa och Berta måste ibland störa gästerna som sov här i gästrummet, eftersom det blå gästrummet delade ett badrum med herren i huset. Det var här igenom det gick på morgnarna för att komma och tappa upp badet för Mannerheim.